1520 eller 1400 ton, står det så här. Joel har ett extra jobb med timlön. Han får inte för 1638 kronor för, vad säger han, 21 timmars arbete. Vilken är Joels timlön? Timlön. A. Gör en överslagsräkning. 1638 dividerat med 21. Som ni ser nu är att jag kanske kan tänka bara ungefär 1600 då genom 20. Så är det 10 kronor per timme. Räknar man med miniräknaren så med den här det blir exakt 78 kronor per timme. Så det närmaste egentligen är det.